Välkommen till kvällens avsnitt av Pingisfrågorna. Jag befinner mig i Malmö på FIF Parasportsförening som är Europas största förening för parasport. Och idag så ska vi gå igenom lite regler för parapingis. Jag är ingen expert på detta så jag tänker lämna över spotlighten till två herrar som kan detta väldigt mycket bättre än jag. I parapingis finns det 11 klasser. Klasserna beror på hur pass rörlig man är. Klass 1-5 är rullstolsklassen. 6-10 är stående klass. Och 11 tillhör de som har ett intellektuellt funktionsnedsättning. Jag som klass 5 tillhör den högsta rullstolsklassen och det innebär att jag är fullt rörlig från midjan och uppåt. Och ju lägre klass man kommer, desto mindre rörlig är man och desto mindre muskelstyrka har man. I den stående klassen, 6-10, är det samma sak där. Ju högre klass man är, desto mer rörlig är man och desto mer muskelstyrka har man i kroppen. Peter, som är klass 6, är ju då väldigt orörlig och har väldigt svårt att röra sig vid bordet. Yes. Vad håller du på med? Va? Jag vann ju poänget ju. Du får inte serva så. Va? Du får ju verkligen inte serva ut på sidan. Va? Varför inte det? Kan du inte regeln? Ja, men det är väl klart att det gäller, så är det vanligt ju. När vi spelar vanligt ju. Nej. Nu får jag väl förklara hur regeln går till så att vi kan fortsätta vår match. Ja, okej, fan. Nej, så. Jag visste inte det. Första regeln inom rullstolspingis är serven. Eller man kan säga att det är den enda regeln som finns inom rullstolspingis. Serven får inte gå ut på sidan. Bollen måste gå mellan sidlinjerna ut här. Går bollen ut förlorar man inga poäng. Utan det blir bara omserv. Okej, men då är det alltså omserv. Absolut, du förlorar inga poäng. Okej, men då kör jag igen. Tjoho! Men vad håller du på med? Va? Du får inte göra... Gälls inte det heller? Du får inte göra en sån serv heller. Nej, varför inte det då? Nej, då får jag väl gå in igen. Den andra servregeln inom rullstolspingis är att bollen måste sträva framåt. Såklart får man göra en underskruvad serv. Bollen måste helt enkelt sträva framåt. Gör man en serv som William gjorde precis, som direkt studsar tillbaka, så är det samma sak där. Det blir omserv. Man förlorar inga poäng alls om man gör en serv som studsar tillbaka eller en serv som går ut på sidan. Pingisfrågorna har tidigare gått igenom regler och dubbelspel, men har inte gått igenom vad som gäller för parraspelare. Ja, och vänta lite här nu. Innan vi börjar spela matchen så behöver David och jag inte ta varannan boll. Det gäller så fort en rullstolspelare är med, men stående, så behöver man inte ta varannan. Och en annan grej, jag får inte knuffa bort David och spela helt själv. Jag får aldrig vara över med benet eller med ett rullstolshjul över mitt linje. Jag får sträcka mig och slå. Men jag får aldrig vara, jag får inte ställa mig så. Aj. Så här får vi inte spela internationellt och på mästerskap i Sverige. Då måste det vara två rullstolar, två stående. Men vi får, när vi är med i seriespel, till exempel, vi spelade Division 4 med FIF Malmö, vann där faktiskt serien i år, och då spelar David och jag dubbel alltid. Nej fan också, det är omserv ju. Jag får inte serva ut av sidlinjen. Vad pratar du om? Va? Ja, det var ju så innan att jag inte får serva ut av sidlinjen väl? Alltså nu är det ju så, i paradubbel så finns det inga servregler. Så att när du servar ut så fortsätter bollen, så att nu är det ju vårt poäng. Ja men vad fan. And the Oscar goes to William Björklund. Tack så mycket, uppskattar alla som tittar. Ja, det här var något nytt för dig. Ja, det får man ju säga. Jag hade faktiskt inte koll på de här reglerna, så det kan ju vara bra att veta innan man möter någon i rullstol att man faktiskt vet hur man ska serva. Men nu som tur så var det ju bara omserv liksom. Precis. Men nej, jag hade ingen koll faktiskt. Men nu har jag. Glöm inte att gilla och prenumerera på Pingispoddarna.